Hej och varmt välkomna till Studio Draken, det allra första för i år. Vi kommer sända live härifrån varje kväll, till och med lördag. Och här kan ni som inte är på plats få lite vimmelkänsla, lite festivalkänsla. Ni kommer få se intervjuer med regissörer och skådespelare som är på plats. Vi kommer också ha gäster i studion. I detta nu sitter det här gänget här från The Cake Dynasty här. Bahar Pars, Christian Lollike och Nicolas Bro. Men de ska vi prata med lite senare. Och om en stund kommer Karin af Klintberg hit för att prata om sin festivalaktuella film Kungen, en dokumentär som har premiär om mindre än en timme här inne på Draken. Vi kommer också att få träffa Olle Gäver, regissör, och skådespelaren Ella Marie Hetta Isaksen från filmen Ellos Jetnu, låt älven leva. Så det är en lite annorlunda uppställning än vad som står i katalogen till exempel. Så kommer det säkert bli fler gånger den här veckan, så blir det på festival. Och innan jag då pratar lite mer med er så tänkte vi visa tablån över vad som visas under dagen eller under kvällen i den digitala salongen och som de med digitalt onlinepass kan se. Om vi får upp en tablå, där har vi. De aktuella filmerna är animerade Aurora Sunrise, franska dramat Hélène och Mathieu, Nordmakedoniens Oscarsbidrag Världens lyckligaste man och Limensita med bland annat Penelope Cruz. Och de här filmerna ligger sedan kvar i ett dygn efter att de har lagts upp. Och nu har det blivit dags för Studio Drakens allra första gäster. Och vi har bestämt för allas bästa, även om det kanske blir lite märkligt, att vi kör det här på engelska. So, welcome to Studio Draken, our very first guests. So again, it's Bahar Pars, actress, Christian Lollike, director, and Nicolas Bro, actor, and you're in The Cake Dynasty. It's premiering here in Sweden in less than half an hour. How do you feel? We're very excited. Yeah. Looking forward. Yeah. Yeah. Nervous or happy? Happy. Happy. Always. Always happy. Yeah. Okay. But so I was going to mention this because you made a statement at the film festival in Zurich about your t-shirts and your pin. So tell us, what are you wearing and why was it important for you to do it? I mean, everything started like in the same time that Mahsa Jinnah, I mean, is dead in Iran, and in the same time it was going to Zurich. For us, it was just självklart to do this. It's so good that I can do Swedish English. Mm. Thank you for that. Swedish English is perfect. Yes. it was just like självklart. Of course, we are going to do that in our film. Also, this is like the subjects we are talking about. Who have right to what? Mm. And who has a right to wear this hijab? And is it free? And for who is it free? And so on. And I think it's an opportunity to support what's going on right now. And I think this is, you have to use all the chances you have to make these statements to support. Yeah, good thinking. Thank you. So for those who don't know, I guess everybody knows, but in case, you're an awarded actress. You were robbed this week of a Guldbagge that you should have won, I think, for your role in Maya, Nilo Lauria. Thank you very much. And you've also directed a short film that screened at the festival, Åsnelandet. Yes. And Nicolas Bro, you've done lots of theatre, lots of film, lots of series, lots of prizes. And on film, you have, for example, been in Rättfärdighetens Ryttare. I know the Danish title, but you were in it, I promise. I was in it. You were in it, I promise. Yeah, and you've been a theatre director and a playwright for 20 years, and you've been applauded, you've won lots of heavy or good awards, not heavy awards, that's Swinglish as well. And now this is your first feature film. Yes. And the film is a dark comedy about a cake factory and a suicidal cake manager, I guess he's called, and a cleaner at this factory, and the meeting between the two of you and the consequences it has. So the actors, could you tell us a little bit about the people you play? Yeah, I play Nils Acker, who is owner of a cake factory, and he's like the second generation. His father built the factory.
but never really believed that the son could carry on. And he had some success. He proved his father wrong, and now he's like middle age, and he's and the factory is going down. Yeah. He's not young. He doesn't have the modern ideas, so he's going to be bankrupt, and he's on the edge of taking his own life. Mm-hmm. And what about your character? Yeah, then. Så kommer jag in då och räddar allting. Mm. So usually I do. Yeah. Saving suicidal men. Yeah, exactly. So det är as bra på det. Called Ove. Yeah, eller Otto. Yeah. Så man kan ringa mig. That's a very slim niche. Yeah, it's very, very small. Yeah. I need to wait a long time for, but you know, but when it comes. But there's a lot of suicidal men out there, I would say it's so. And I get it. It's like, it's not easy to be a man, you know, in these days. It's not. You will need to be saved. You need to be like, yeah, and of course, and Zeynep, that my character name is, she's from Iraq, and we don't know how for how long hon har bott i Danmark, but she's a cleaning lady in the factory. Och som det säger bör, det är liksom en klass som vi knappt ser. Vi ser dem alltid, men vi har aldrig sett dem. Vi vet inte vilka de är, vi vet inte vad de heter. Och helt plötsligt så får den här karaktären, den här lilla kvinnan med sin hijab, komma till liv och bli en person. Mm. Och där uppstår interaktionen med Nils Agger. Mm. Yeah. Och hon är då, har ju hijab då, och hon är ju muslim kvinna. Mm. Så då uppstår det ju liksom friktioner i fabriken. Just det. And this started out as a play that you wrote in 2013, was it? And how did the idea come about to begin with? Actually, it started out as a film project, and then I laid it aside, and then they called me from the Royal Theatre and asked if I had a comedy there, and then I changed it into a theatre play. Ah. And then when I saw the play, I felt it was that I wanted to change it back and do a film about it. Because I think, you know, it is a comedy, but it's also dealing with the two subjects that we have so obsessed with, our bodies and how we look, and everything should be perfect. And at the same time, we have since 9/11 been dealing with this fear of Muslims and so on. And I felt it was time to take those two themes and give people a chance to also to laugh about the things that are so difficult to talk about. Mm. And you said before that you write to understand the things you don't understand. Has that been the case for this film as well? I would say, yeah, you can say that this premise that you have, this idea of healthy bodies and fear of Muslims and so on. I think that is what I don't understand, and that is what I'm trying to investigate with this. Yeah. Okay, so we'll watch a small snippet from the trailer just to get a feeling for how messy this factory gets when somebody from above mentions that they should do slim cookies just to make everybody healthy. So we'll watch a small snippet. Hvis vi skal redde fabrikken, så er vi nødt til at tænke noget nyt. At når man ser en tyk, så tænker man, hold da op. Hvad hvis vi laver en slankekage? Hvad fanden snakker hun om der? Er du okay? En kage er ikke bare en kage. En kage er identitet. Den kan fortælle dig, hvem du er. Og hvem er du? Det er en god bager. Det er det eneste, jeg kan. Denne her kage er en slags fusion mellem Mellemøsten og Danmark. Og ja, den fedder. Det er sign-up, der er bakkage. Yes. So, the actors, what were your reactions when you first read the script? What attracted you to the story? I mean, I think it's very brilliant of Christian to take these two subjects, alltså där samhällshetsen och kroppen, och sen lägga det liksom islamofobi. Det är så här, hur i helvete ska de två interagera med varandra? Så att för mig är det så här genialt. Och så jävla roligt. När jag läste manuset först tänkte jag så här, det här är så danskt. Det här är liksom, vad danskt, hur gör man det här? Tänk om det blir liksom rasistiskt. Alltså vet man, det kan ju bli det. För det är så liksom hårfina saker. Gör man liksom lite där så tippar man över liksom.
Och så då var jag så här, jag måste få prata med Christian och se liksom hur han tänker. Och det gick väldigt snabbt. Jag var så här, okej, okay, han vill någonting med den här filmen. Och då ska jag hjälpa honom och berätta det. Vad tänkte du? What were your thoughts? I was in it for a very long time, so I started in 2015, I don't know where we actually worked on. Yeah, maybe Christian School. Mm. No, I can just say we tested how the environment and how the look and how the feeling should be in the film, and Nicholas helped me all the way through the testing period. Yeah, and it's been in many ways, but I was saying one important thing is Bahar's, because when Bahar came on, she did something very good for everybody. She sort of took the responsibility for Sign Up, who is the character, and that was very important. That was a very important step forward. So that's the thing that sort of come into my head when I think about how was my reaction on the screen, because for me and Christian, it's been a long journey. So the thing you were saying now, what kind of responsibility, in what way did she change the character, or what are your thoughts? I would definitely say that she formed and shaped the character, and also helped me, what is this? We discussed a lot about hijab, how and when should she wear it, and why is it important that we have it. To me, it was very important because, you know, I wanted to have the picture of what the Danes have been fearing for such a long time. I mean, for me, it's very important. I have actually never seen a woman in hijab in a film in Europe. I have never seen it. I think about it, and I was like, jag ska gå någonstans, find references, and I couldn't find it. And so, of course, att det blev ju så här, det låg på mina axlar, men jag tar också glädligen det. It's like, det är ändå, jag har jobbat många år, och jag har jobbat många år också med representation, så att här kände jag att det fick komma till liv. Men jag var skiträdd också, jätterädd. Vad fan vet jag, jobbar inte hijab till vardags. Tänk om det kunde liksom falla. Så att det var ju liksom också hela tiden diskussion med varandra, och Nicolas känslighet också liksom kring samtalen, så gjorde att det fungerade. Men såklart, att det enda jag visste är bara så här, Zeina måste bli en människa. Alltså, punkt. Så att vi måste liksom lägga in mänskliga element i henne, som att så här, hon är inte bara magisk, hon är också lite så, hon är lite så, hon är lite slug, hon är lite inte slug. Och det var ju, fick jag ju utrymme till tillsammans med Christian och Nicolas, så det var ju jätteviktigt. I would say also to say something about Christian, the two important persons. Christian also succeeded taking things that I'm used to a way of working that I'm used to at the theater, but Christian, as the first one I ever discovered and experienced, took some of the things, how the way we worked in theaters, and put it into films, which is a very big task, a very difficult task to do, but he has like superpowers. He has superpowers, men jag tror verkligen att våran liksom teatervanor, att bygga karaktär och liksom jobba i ensemble, och liksom man hjälpte, det kom till sin nytta här. Yeah, the collective way of working, you know, the group way of working. And you need a man with a vision and the powers too. Okay, I stop now. Yeah, okay. Yeah. but in Denmark, you've been called, over these 20 years that you've been working, you've been called provocative and you're controversial. But how do you feel when those words are applied on you?
Not so good, actually. I think as my role is to address what's going on in our society and try to do it in a surprising way. And I think my job is to create surprising images. And I have a taste that that is towards the grotesque sometimes. And I think that is why, mainly. And mainly it's because I think it's important to be political in a time where people are so afraid of it. Hmm. I think you have to be taken away in a car towards your premiere. So I have to say thank you very much to you. I know you're in a hurry. So thank you very much thank for you, coming Emma. And good thank luck. With this thank you very year. Much. Thank you. Thank you. Okay. Tack. Nu ska vi se här. Tack så mycket. Ja, det var så gott. Det var så gott. Då ska vi se. Ja. Igår var det den stora invigningen på den 46:e upplagan av Göteborg Filmfestival. Det var invigningsfilmen Exodus av Abbe Hassan. Den visades på en fullsatt Draken och också på biografer över hela landet. Och på Stora teatern där själva invigningsceremonin hölls. Och då fick också Jan Truell årets hederspris, Nordic Honorary Dragon Award. Och Thomas Brön Brömsen var konferencier. Och vi var där och filmade så att ni som inte kunde vara på plats också får lite härlig invigningsstämning. Tre år sedan vi fick ha en filmfestival där liksom alla människor kunde trängas i salongerna. Och det var underbart det är att vara tillbaka och att Göteborg Filmfestival är vad den ska. Hjärtligt välkomna till den 46:e omgången av Göteborg Film Festival. Jag är så otroligt stolt att denna fredagspristagare är här med oss ikväll. Han heter Jan Truell. Men nu står jag här i alla fall nu. Kanske med skägget i brevlådan, men tydligen med hedern i behåll. Det var både Jan Truell på scen och Ruben Östlund. Vi hade invigningstal av kulturministern och fantastisk Thomas von Brömsen som kom från scen. Ja, Abbe, ikväll är det världspremiär, din film Exodus. Hur mår du? Alltså det känns superkul, men jag är otroligt nervös. För det är lite som att ha en premiär på hemmaplan. Älskar Göteborgs filmfestival och sen har jag extremt många vänner här och släkt och vänner liksom. Så nervöst men kul. Det är dels en ära, men man känner också en press, en positiv press att man ska leva upp till invignings vad säger man? Hypen eller vad man ska kalla det. Ja, medan ni har fått lite festivalstämning så har jag fått en ny gäst, regissören Karin av Klintberg, som är festivalaktuell. Ja, applåder. Kör. Det är en massa folk här som precis kom ut från bion och har sett någonting annat. Du är ju festivalaktuell med dokumentärfilmen Kungen om ja. Kungen, lagom till hans 50-årsjubileum. Ja, fast det är inte därför jag gjorde en film om honom. Han råkade ha ett jubileum precis. När jag gjorde en film. Det sammanföll. Ja. Härligt. Och den har världspremiär här på festivalen. Ja. Om mindre än en timme. Ja. Hur känns det? Är du nervös? Vill du spy en hink eller är du mest pirrig? Nej, jag tycker det är så roligt att ha arbetat med en film och vi har varit ett fantastiskt team och nu så ska det få möta en publik. Det är ju, jag vill höra suckar eller skratt eller andetag. Det känns roligt att den ska komma ut i en publik. Mm. Men hur fick du idén till att göra den här filmen från första början? Ja, nej men jag har ju sett den här karen i hela mitt liv. Jag brukar säga att jag och kungen är exakt lika gamla. Det vill säga att jag föddes ungefär när han blev kung. Så jag har alltid sett honom i tidningar och på TV. Och
jag har inte vetat så mycket om honom. Så jag ville prata med honom som en vän. Och jag vill ta reda på hur han mår, hur det har varit att vara kung och hur undersöker en kungs värld ser ut. Mm. Vi ska ta en liten presentation av dig också innan vi går vidare. Du har ju producerat en hel del tv. Ja. Du har bland annat gjort SVTs serie Historieätarna. Och i filmväg bland annat Guldbaggebelönade Ebbe the Movie om Ebbe Carlsson-affären tillsammans med Jane Magnusson. Och så Filip och Fredrik presenterar Trevligt folk. Ja. Och nu då den här dokumentären. Alltså, det är ju ett ifrågasatt yrke. Har du känt dig ifrågasatt för att du ville göra den här dokumentären? Inte ifrågasatt, men folk undrar varför jag är intresserad av kungen. Och jag är ju intresserad av honom för att det är ett så speciellt yrke. Det är en person i taget som har det. Men det har också varit intressant att öppna en dörr till den här institutionen. Vad är det som pågår där bakom? Och få visa det för en publik. Mm. Och du är ju, har ju fått unik tillgång till honom. Du har fått följa honom på nära och långt håll från förra våren, eller hur? Exakt, 2 år. Ja, ja. Och du säger i dokumentären att det har tagit 2 år av all din envishet för att få till den här unika tillgången. Och så har du berättat någon annanstans att du började med att du sa att du ville göra en rolig film om kungen till hovets informationsavdelning. Ja. En rolig film om kungen. Hur landade det? Ja, men jag tror att det är många filmare under årens lopp som har velat göra en film om kungen. Och det är inte så konstigt att man vill det. Jag förstår inte varför inte alla vill göra det. Men jag uppvaktade hovet och sa att jag tror att man kan göra just en rolig film. Och det, jag tror de nappade på det istället för en hovsam film eller istället för en kritisk film. Jag har ju velat göra en film om kungen som är en oförutsägbar konstnärlig produkt. Mm. En filmupplevelse. Mm. Och också du har sagt att det har varit viktigt för dig att göra en oväntad film och en modern film. Ja. Och vad har varit viktigast för dig för att nå det? Ja, men vi, jag tycker, jag har ju valt norra Europas bästa team, främst kvinnor. Så som bara att få jobba med en producent som Stina Gardell och en klipperska som Amalie Westerlind Kjellesen och Pia Letto, fotograf. Som att vi kvinnor tittar på honom. Och sen har jag haft en kompositör som heter Katarina Nuttall. Hon har gjort en sån modern musik som går emot allt vad man brukar se och höra kring kungen. Det brukar vara ganska generisk musik. Och nu har vi den här otroliga moderna och att den går emot allt vad han egentligen, vad man är van att se. Så det har varit så roligt att jobba med musiken, hur vi ska tolka kungen. Mm. Och du har ju fått göra både sitta ner intervjuer med honom, bara ni två, ja. Och också berätta i hans historia med arkivbilder och arkivklipp. Ja. Och det här när du har fått sitta ner med honom så har det varit väldigt uppstyrda situationer. Ja. Men han tycker ändå att du borrar lite, säger han, att du är inne och petar i grejer. Hur känner du att den där balansen, vad får jag fråga, vad får jag inte fråga, hur var den? Och ja, men att göra en dokumentärfilm är ju hela tiden en form av tillitsfråga. Så att man får ju såklart gå varsamt fram. Men jag kunde ju inte tänka mig något annat än att gå hela vägen och fråga om allt jag ville fråga om. Mm. Men han är ju inte alls helt bekväm framför dina frågor eller framför kameran. Men han kämpar på bra. Han kämpar på bra. Ja. Det gör han, absolut. Men kände du så här att det fanns liksom, om jag ställer fel fråga så kanske det här tar stopp nu? Det, jag har haft den oron att jag inte ska få komma tillbaks. Mm. Så jag ska inte säga att jag har vägt varje ord på guldvåg, för det har fan de inte gjort. Men viss försiktighet, för jag vill ju alltid få komma tillbaka. Jag vill vara välkommen tillbaka. Mm. Men jag tror att han, om jag bara får gissa, så tror jag att han har tyckt att det var roligt att det kommer dit någon och borrar lite. Mm. Mm. Men hur har hovet... Mamma skrattar. Ja. Men hur har hovet och kungen reagerat på filmen? Har de sett det färdiga resultatet? Ja, det har varit viktigt för mig att ha en bra dialog. Att hela tiden visa vad jag håller på och gör. Och jag har visat hela filmen för informationsavdelningen. Och då, jag tycker de har varit väldigt, väldigt så nyktra, reko. Och de har sagt så här, det här är din film.
vi tycker kanske inte om allt som finns där, men det är din produkt, så vi, de har inte liksom lagt sig i, de har inte tyckt. Och det är skönt att få den tilliten av dem. Men blev det här vad du tänkte dig från början? Eller Nej. Har du tagit någon men annan riktning? Men går det att göra en film som man tänker sig från början? Säkert inte. Men gled den helt iväg? Blev det något helt annat än vad du tänkte dig först? Nej, men det, när vi började med det här arbetet och den här researchen så märkte vi att, det, att hans första 27 år var så intressant, det vill säga från födseln till han faktiskt blev kung. Så filmen handlar ju mycket om de här 27 första åren. Men vi var ju tvungna att göra hela researchen. Så vi har ju researchat 76 år, men ändå valde att fokusera på de 27 första. Hur många timmar arkivmaterial skulle du säga att du har tittat igenom? Ja, alltså det är ju vi har en fantastisk arkivresearcher som heter Kristoffer Rönnbäck. Och han har ju kollat på mer kung än någon annan i Sverige. Men vi har ju sett allt. Han har också åkt hem till folk, som pensionärer i hus som sitter på rullar och enskilda fotografier. Så att vi har försökt också hitta bilder som inte har valsat runt i andra filmer. Så vad har du för förväntningar nu? Vad tror du? Hur tror du folk kommer att reagera? Jag hoppas och tror att man ska få en fördjupad bild av personen, vem kungen är, och att man lär sig att få reda på mycket om hans uppväxt. Jag visste inte de här sakerna innan. Nej. Så jag hoppas att vi ska få ett fördjupat möte med vår statschef. Och vad händer nu efter världspremiären? Svensk biopremiär? 24 februari. Yes, precis. Och är det något som har förvånat dig i det här arbetet? Liksom, har du... Ja, men massor. Men bara att öppna den här dörren till institutionen, att hur mycket som pågår. Och det finns också mycket att lära där. Det är en otroligt värdig miljö. Där finns det inga nättroll, kan jag säga det, utan där behandlar man varandra med respekt. Men sen finns det ju en helt annan sida. Liksom, ska vi ha en monarki? Hur är det här vettigt? En personlig fråntagen sitt liv. Hur länge kan det här fortgå? Så att jag tycker att det är så intressant att bara sätta ljuset på monarkin. Och så får man väl tycka och tänka vad man vill om det. Tack så hemskt mycket för att du kom. Nu ska du få smita iväg Tack. Till premiären. Ja. Lycka till. Tack. Tack. Och då ska vi också gå vidare. Innan vi går vidare till nästa gäst så ska vi lägga upp morgondagens tablå. Så ska ni få se vilka filmer man kan se imorgon. Då handlar det om Statsladden-filmerna som tävlar i Sveriges mest prestigefyllda kortfilmstävling. Australiensiska uppväxtskildringen Blaze. Det japanska spottdramat Small, Slow but Steady. Och spansk-katalanska Suro som ingår i Bergman-tävlingen. Och de har ni då möjlighet att se ett dygn efter att de läggs ut. Och nu ska vi se, nu har vi bara en gäst med oss istället för två. Ska vi se, ja där. Det håller på att myggas, så vi börjar prata. Regissören Ole Gäver från Ellos Jetno, Låt älven leva. Välkommen. Tack. Det är en norsk verklighetsbaserad film, ett drama. Och filmen har visats. Ni kom precis ut från en visning, eller hur? Det stämmer det. Ja, precis. Hur var visningen? Ja. Hur kändes det? Vi var inte till stede under själva visningen, men recensionen var väldigt bra. Härligt. Så jag är jättenöjd. Det är en norsk-samisk film. Ja, just det. Ja. Och du har med dina tidigare filmer, till exempel Mot naturen, varit inne i European Film Awards-sammanhang, Nordiska rådets filmpris och Amanda-priser och allt möjligt. Och nu ska vi se. Vi väntar på en stjärna här, precis. Ella Marie Hetta Isaksen står här i en fantastisk kreation. Välkommen du också. Jo tack. Ja. Hur ja. Nu får du landa lite så här. Känns det bra? Ja, det går ja. Bra. Berätta. Och du då, ska man presentera dig. Du har huvudrollen i filmen. Du är till vardags musiker, artist, aktivist. Och du vann till exempel NRKs stjärnekamp. Till exempel. Så du har många strängar på din lyra. Och det här är då en verklighetsbaserad film om Alta-konflikten.
berätta. Vad är det för dem som inte vet? Ska jag ta det? Ja, hur du svarar mest. Ja. Nej, det var alltså det på slut, alltså på 70-talet så var det egentligen en plan om att lägga en dämning i det som kallas för alltså som heter Alta-Kautokeino vassdraget som är en jättestor det var Nordeuropas rikaste laxeälv. Och planen där var upprinnligen att dämma ned den tredje största samebygda i Norge. Och i 1978 så vedtog Stortinget att bygga dämningen lite längre ned. Och så började det kanske som en slags miljövärnsaktion för att bevara älven. Men efter ett tag så förändrade det sig till att också handla om en kamp för samiska rättigheter. Och det är refererat till som det stora vändepunktet i samisk rättighetskamp i Norge. Mm. Och du spelar då huvudrollen Ester. Berätta lite om henne. Ja, Ester är 23 år när hon börjar jobba som lärare i Alta. Så en nyutdannad lärare. Hon kommer från kystområdet i Finnmark och är samisk, men fortäller inte om det. Det är en skambelagt del av henne. Så börjar hon jobba som lärare i Alta i det. Alta-konflikten bryter ut. Mm. Och så blir hon tagit med in i demonstrationen av hennes fetter. Och det börjar rippa upp i gamla sår i hoda som gör att hon begir sig ut på en identitetskamp. Då. Mm. Vi kan titta på en liten del ur trailern så att man får en känsla för Ester och för filmen. Vi tittar. Nu är det min och lätt ungen och det här. Det är gul och många. Vad som man kände på lukten när han kommer ner till bygden. Lukten fjällfin. Mina alla. Det är ett kalla sami lau. Jag är duscha valda min sportsier. Jag valde min allema. Sådär. Berätta, hur kom idén till den här filmen? Ja, idén kom... jag hade ett väldigt starkt behov för att pröva göra en film som rättade sig lite ut mer ut mot samfunnet. Och Alta-saken var liksom Norges svar på Vietnam. Det var den som alla som var politiskt aktiva och bevisst i Norge var liksom i Alta eller var upptagt av den saken. Och för mig först så var det den kollektiva mobiliseringen, solidaritetstanken som jag tänkte att här är någonting att bli inspirerad av idag. Men sen när jag började att göra research och inte minst snacka med de samiska aktivisterna som var med på saken så blev jag så otroligt starkt grepet av hur viktig Alta-saken blev i kampen för samiska rättigheter. Och så blev det ofta ja, ganska tidigt tydligt för mig att det som saknades i den berättningen om Alta-saken var hur det var att vara en ung same på den tiden och uppleva vilka konflikter den rörte upp i, som Ella sa i sted, alltså inre konflikter i förhållande till påfört skam, men också vad det gör med familjen som har försökt att täcka liksom under att man egentligen är samiska men har liksom valt att bli norska då, på måte, så börjar Esters resa då, på måte, med att riva upp i de här såren som Ella sa innan. Mm. Men hur förberedde du dig för din roll? Ja, det var en lång process för det. Jag och Ole jobbade väldigt tätt i många år för vi gick in i inspelning. Men så tror jag kanske hela livet mitt var en slags förberedelse. Jag är ju vuxit upp som en stolt same och har aldrig skammat mig över att vara samisk. Men som samisk talsperson eller samisk artist så har jag ju snackat med väldigt, väldigt, väldigt många som har blivit berört av min musik och som har fortalt mig hjärtskärda historier om det och skamma sig över att vara samisk eller att vara den man är egentligen. Så jag tror att rollen till Ester blev en sum av självklart allt arbete jag och Ole har gjort samman och det researcharbete som Ola har gjort och snackat med aktivister på den tiden. Men det blev också en sum av all den smärten jag har tagit emot från mitt publikum egentligen. Mm. Men ni har fått väldigt fina reaktioner hittills på filmen. Och du har sagt att du var väldigt lättad. Att det var en enorm lättnad att få att den togs väl emot. Ni fick till exempel publikpriset på Tromsö filmfestival. Har ni varit bekymrade för hur den skulle tas emot?
Nej, man har ju lite, de har ju lite såna här testvisningar när man är i efterarbetsfasen, så man får ju en liten känsla med liksom om den fungerar som vi har tänkt. Men man vet ju aldrig helt liksom för den kommer ut då, och även om man tänker att man inte ska bry sig om kritiker så gör man det likväl. För det att det betyder någonting i förhåll till om folk kommer och ser filmen. Men självklart, vi hade en otrolig fin visning i Tromsø där, som var den första på något sån officiella visningen för ett publik, och den blev otroligt gott tagit emot där, och då blir man ju lättat över att folk känner sig igen då, på något i Esters historia och kan relatera sig till den, även om man är samisk eller norsk eller svensk eller vad man nu skulle komma ifrån eller vem man är. Mm. Det här var ju någonting då som utspelade sig för 40 år sedan. Hur har ni sett på det här med att gestalta någonting som ligger så nära i tid? Det ansvaret att människor som fortfarande lever och sådär. Hur har ni sett på det ansvaret? Nej, jag har ju valt att göra en fiktionshistoria, så jag har tagit de verkliga händelserna har liksom blivit en rammefortelling på en måte. Men alla karaktärerna är fiktiva, och det gör att man ställer sig lite fri från sån kritik om att de inte liknar på dem som de egentligen var där och sånt. Men man får en chans till att fortälla om en annan typ av sannhet, hur var det att vara människa på en måte. Vi kan fokusera på Ester. Och jag vet genom alla människor jag har snackat med att det finns många som Ester både då men också även idag, och säkert här i Sverige också. Mm. Nu kommer ju filmen resa runt massor på festivaler. Vad har ni för förväntningar på filmen? Nej, man hoppas ju att den vill nå ett brett publik, och det verkar som liksom till nu i alla fall att det finns en igenklang där i publiken då, på något att man kan känna sig igen och relatera sig till den historien, och att det är så en tematik som är väldigt universell. Både med urfolks rättighetskamp, men också att alla kan identifiera sig med en karaktär som inte törr eller får lov till att vara sig själv då. Och det tror jag vi alla har känt på inemellan i livet. Det kommer ju 3 samiska långfilmer i år. Vad tror ni att det samiska filminstitutet har betytt för att få ut de här budskapen och de här frågorna? Nu svarar jag på allt det, okej? Ja, det är grymt. Nej, jag tror det har betytt jättemycket. De är liksom en kärna i det samiska filmmiljöet, och det är helt imponerande vad de har fått till. Alltså, snart kommer det ju lika många samiska filmer som det kommer norska eller svenska, så det är jätteimponerande och väldigt, väldigt viktigt, för då blir det inte så att varje samiska film blir en må bära ett ansvar för att presentera hela det samiska folket. Där får man en varierad flora av filmer och berättningar som berättar om vad det är att vara samisk eller samiska förhåll. Är det något särskilt ni vill ska se filmen som känns viktigt? Har du någon speciell som man ser filmen? Ja, som vi önskar ska se filmen. Jag hoppas ju att Makta ser filmen, den som sitter på Makta. Och hvis jag skulle svara på vad jag vill att filmen ska göra, så är det ju att göra en forskel. Jag hoppas ju att om 44 år från nu så kan vi se att den här filmen och alla de samiska filmerna som kommer nu, att det är med på att beväga samhället i en mer inkluderande riktning, och i en riktning där Sverige och Norge och Finland och självklart Ryssland, men undantagstillstånd där, men att de länder som har koloniserat samiska områden slutar att negligera det och husker sin historia och så move on from there. Ja. Bra avslut. Tack så mycket för att ni kom. Ellos Jetno, Låt älven leva. Den tävlar i Nordic Competition här på festivalen. Och så har en vanlig biopremiär 12 maj som det ser ut här i Sverige. Så tack så mycket, och tack ni som har tittat. Det var allt för ikväll. Vi är tillbaka igen imorgon 19:30. Och då kommer bland annat skådespelaren Alicia Vikander hit för att prata om Alicia Vikander Film Lab, som är ett projekt med festivalen och handlar om att ge ungdomar hopp och filmdrömmar. Också regissören Andreas Öhman och skådespelaren Karin Frans-Körloff kommer hit och berättar om filmen En dag kommer allt det här bli ditt. Och om ni skulle missa någon av veckans sändningar så kan ni se dem i efterhand på festivalens Facebook-sida eller i den digitala salongen. Så tack så hemskt mycket för ikväll. Vi ses imorgon.